Där, då har det blivit att inviga Yllebron. Och jag heter Jörgen Hermansson, är samhällsbyggnadschef. Det är med stolthet vi ser den här bron vara färdig. Och vårt kommunalråd Stefan Svensson ska säga några ord om detta. Välkomna allihop! Ja, även jag säger hjärtligt välkomna hit till den här speciella invigningen. Det är inte varje dag som man inviger en ny bro. I Partille bygger vi broar. Det händer ju väldigt mycket i Partille och framförallt i Partille centrum. Jag kan väl säga att redan 2006 när Allum invigdes så var det en milstolpe i Partillehistorien när det gäller utvecklingen. Sedan har det hänt väldigt mycket efter det. Förra året så invigde vi Partille Arena 2016 i september. Vi har hela Kulturrumkvarteret som också är färdigt med ett nytt gymnasium och allt där runt omkring.
Och inte minst den nya fina stadsparken som vi har. Vi har ju också i Partilleportområdet där arenan ligger en fullt pågående byggnation av massa bostäder och handel som det blir även där. Vi räknar med att det kommer att tillskapa cirka 1000 nya bostäder här i centrala Partille fram till decennieskiftet 2020. Och inte bara Partilleport, utan vi har Kyrktorget som nu har pågått en ombyggnation som är precis klar. Det kommer att se ännu finare ut när allting är riktigt färdigt. Vi har ju också en pågående byggnation, eller precis startad byggnation av Riksbyggen med ett stort fint bostadshus högt som kommer kallas Kronhöjden mitt i Partille centrum vid Kyrktorget. När man bygger så här mycket och det händer så mycket då runt omkring med allting, så behövs ju en bra robust infrastruktur med en trafikmiljö som är säker och hållbar, så att man skapar god tillgänglighet till de olika platserna man ska till i Partille centrum. Då är ju den här bron alldeles förträffligt bra, som gör nu att vi knyter ihop den norra och södra sidan av centrala Partille. Och det är ju inte bara den här bron som har byggts, utan vi har ju även byggt den nya stationsvägen, breddat, förbättrat med bland annat fler pendelparkeringsplatser vid stationen, som gör då att det blir ett helt nytt trafikflöde. Vi räknar med att cirka en halvering av trafiken på gamla Kronvägen kommer det att bli när det här är fullt igång med den nya Yllebron. Så det skapar ju en mycket bättre tillgänglighet och trafikflöde i centrala Partille. Den här bron är cirka 70 meter lång, 12 meter bred. Och kommer givetvis att vara till för både, inte bara bilar, utan cyklister och gångtrafikanter. Alla trafikslag då ska kunna samsas på bron som i Partille centrum. Så att vi är jätteglada här att den är klar idag. Svevia har byggt på ett förträffligt sätt, hållit i tidplanen. Det började förra året. Och som sagt, vi är klara här nu för invigning av Yllebron. Och alldeles strax efter mitt tal här och invigningen så kommer vi att släppa på trafiken. Med dessa ord så förklarar jag Yllebron för invigd. Det är den. Då tar vi den.
ska ni ha. Ja, då var det klart. Kan vi få tummen upp nu? Ja, ja, ja. Det är bra. Finalen. Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Life will pass me by.